Hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så blir det en lite mer annorlunda än vanligt. Idag så hade jag tänkt att göra en lite sådär, hur man gör att billiga kläder ser liksom dyrare ut. Alltså som folk i min ålder, eller kanske lite äldre då, alltså när man har flyttat hemifrån och sådär och studerar, så har man ju inte så mycket pengar. Så kan man inte direkt köpa liksom dyra kläder och så. Och jag själv personligen gillar inte att liksom sätta 100 euro på ett plagg. Så att alltså min garderob består ju av billiga kläder. Eller alltså som kläder som har varit på rea, kläder som jag har köpt second hand eller som jag har köpt billigt på nätet. Jag gillar att köpa så här budgetkläder och istället gör en outfit av det som ser ändå som lika bra ut som någonting som skulle kunna vara jättedyrt. Alltså jag vet inte riktigt hur den här videon kommer liksom bli nu när jag börjar den, så jag har ingen aning om hur den kommer sluta. Men jag tänker vi bara sätter igång. Jag tänkte att jag från den här outfiten skulle liksom styla någonting som ser lite mer expensive ut. Och liksom ett tips speciellt för att se liksom more expensive ut är just ljusa färger som beige, vit. Ja, alltså som ljusa färger gör så att det är som, fast man inte liksom sätter så mycket effort i det, så blir det liksom bra. Så nu här har jag bara en basic polo ribbad tröja. Jag lagar den lite under så BH:n för att få den lite kortare. Eftersom de här är ganska high waisted, fast de är lite för stora för mig egentligen. Jag har liksom klippt i just precis, men med skor så blir det bättre. Men ni ser att jag skulle egentligen ha velat haft det mer i midjan. Sådär, och nu är det liksom lite ner. Men så får det vara. Men jag tycker om att det är liksom ett litet sån här glep här. Först till det här så tänkte jag då lägga till lite smycken och sådär, för det är ju som, alltså smycken gör ju så himla mycket, alltså det har jag verkligen märkt att bara man har någon lite smycken så fixar det liksom upp hela outfiten. Så nu har jag bara ett par vita pärlörhängen, det liksom passar till det här vita temat. Sen just har jag ett par silvriga så här ringar. Och sen på det här så tänker jag lägga liksom en silvrig klocka då. Nu hade jag fått den här i födelsedagspresent, men annars så hade jag köpt liksom en klocka bara från New York för 10 euro. Det spelar ingen roll ifall det kostar jättemycket eller typ 10 euro. Bara det liksom ser snyggt ut. Alltså som, jag ska visa. Det här är liksom min typ första klocka, eller som jag använt som så här till att styla, inte sån här små färgglada djurklockor som man hade när man var liten. Den här har jag då köpt från Wish för 1 euro. Så att ni ser ju, alltså den skulle lika gärna kunna vara en typ en Daniel Wellington klocka. Men ja, 1 euro som sagt. Och sen så här har jag en så silvrig klocka som kommer från New Yorker. Och alltså ni ser, de ser ju ut som att de skulle kunna vara mycket dyrare. Och sen så har jag bara ett sån här Thomas Sabo armband. Men bara något så här silvrigt armband. Ja, det här är typ mina basics då. Alltså speciellt den här klockan. Och det här armbandet på andra sidan. Och sen silverringar också, som just i de här. Och sen till det här så tänker jag att skorna jag slänger på är typ svarta. För att få lite som så här kontrast här. Och här har jag då två stycken alternativ som jag tycker ska passa bra. Alltså som just sån här glansigt material. Alltså det ser jättelyxigt ut. Alltså den här kostar som 20 euro. Det här var lite dyrare. Men jag hade tänkt köpa från second hand ett par sån här för typ 20 euro. Så att det finns liksom massor av sån här på second hand. Någon av de här helt enkelt skulle passa hur bra som helst. Jag tror jag tänker ta de här. För jag gillar just den här formen här som kommer synas under liksom byxorna. Så vi slänger på de här. Och sen speciellt med det här gula här tycker jag ser också jättefancy ut. Fastän det är bara som 20 euro på Shein. Så då var de på här. Ja, ni ser ju att jag har klippt med sax då, så det är ju verkligen inte perfektaste med de här skorna. Nu just så syns ju inte här skorna så jättebra. Men när man har liksom så här läderbyxor, eller då man har typ jeans eller något sånt där, och de här syns, så ser det verkligen expensive ut. Fast det inte egentligen behöver vara det. Men sen till det här så tänker jag någon slags kappa.
eller sådär. Någonting i en slags beige ton. Men sen så går det ju också som svart och alltså vad som helst egentligen till det här när det är som så vitt och sådär. Som för tillfället älskar jag verkligen den här. Det är liksom en skjorta. Den här kommer från H&M och den kostar 30 euro. Men man kan ju som på loppis hitta hur mycket bra sån här som helst. Ni ser liksom här att det passar ju jättebra. Och sen speciellt med det svarta så passar som jackan eller skjortan då till. Oj, man såg typ inte nu att jag har liksom ett sån här halsband som jag alltid har på mig. Ett sån här silver basic som verkligen passar till allt. Alltså, men det är liksom bra med ganska lite. Alltså jag gillar inte att ha sån här mega stora grejer. Men ja, om inte annat så finns det ju alltid, eller oftast på second hand, någonting liknande som den här gillar jag väldigt mycket. Som egentligen är en helt vanlig skjorta. Men jag såg potentialen i den. Och ja, jag använde den så här som den där skjortan tidigare. Alltså jag gillar verkligen det här mönstret. Och speciellt då jag tidigare var blond så gillar jag verkligen det blonda mot det här mönstret. Och den här kostar typ 3 euro. Så att 30 och 3 euro är ju stor skillnad, men det här är väldigt tunt. Alltså jag gillar det verkligen till en vit look. Men sen om man tänker mer på den här beige looken så har jag liksom två olika här. Så då har jag först en sån här som kanske är lite mer som så här på sommaren passande. Alltså jeansjackor har den här formen. Men det här är liksom lite så här mocka imitation. Och dessutom så typ att ha håret så här bak och liksom, jag vet inte, att ha sån här fram. Tycker jag ser också ganska så här classy ut. Alltså man ser mer outfiten då. Den här är en lite så här mörk beige-aktig färg. Jag skulle vilja haft att den skulle vara lite ljusare. Men den här har jag köpt från Primark för typ 20 euro. Och den ser ju jättefin och bra ut. Alltså jag gillar också verkligen längden. Den är som just vid höfterna. Och den här tröjan är från Gina Tricot. Och de här byxorna är från Shein. Men sen även att ha liksom så här med typ en kavaj. Det ser liksom också classy ut. Den här kanske är lite för liten för att göra det. Den här är väl inte så passande. Jag ska behöva en lite större storlek i så fall. Men sen nu speciellt när vi är liksom i januari. Så är det ju mer kapp som gäller. Och då har jag en sån här som jag har köpt liksom på second hand. Men den kommer ursprungligen från Zara, så att det är verkligen ett kap. En sån här ljus beige färg. Så här ser det då ut. Och ja, den här kan man då också ha bara så här. Eller så har man den som sådär på axlarna bara. Liksom så här. Det var väl ändå helt snyggt. Nu är det ju lite svårt att se när jag måste ändå ha upp handen här på ena sidan. Men om jag lägger den så här typ kanske man ser att det är så. Ja. Men jag gillar de här väldigt ljusa, neutrala färgerna typ. Och sen så typ en bara vit väska till det. Och sen har den lite så här svarta detaljer som då passar med skorna. Till näst så har vi nu all black. Alltså det förra var helt vitt och nu är det helt svart här. Men alltså svart har ju alla i sin garderob typ. Och svart är som så lätt. Alltså som den här toppen jag har på mig nu just. Den är som i ett jättekönt material. Alltså nu ser jag jätteblek ut här. Ja, det här ljuset är mycket bättre. Men man ser som inte på svart nå lätt fall det är som så här billigt eller dyrt eller som sådär. Så att köpa just svarta grejer från second hand är ju oftast väldigt bra. Som just sån här byxor. För sig, de här är faktiskt inte second hand. Men alltså jag har testat massa från second hand och ett par så ska jag köpt. Men det fanns ingen prislapp så jag kunde inte köpa det. Jaja. Men alltså just sådana här svarta utsvängda byxor är jättelätt att hitta på second hand. Och alltså det passar verkligen
med allt. Alltså jag älskar såna här byxor. De är som hur sköna som helst och passar med allt. Och nu till det här ska vi lägga The Magnifique Part. Nu tar jag i alla fall på ett sån här diadem och det lärde jag mig att vara jättesnyggt nu i helgen. Nej, nu i veckan. Alltså jag lägger fram det så här som att det är inte en sån här look-grej. Eller alltså, annars så skulle det stå bara rakt bakåt. Men jag drar fram det. Och då tycker jag det är en helt annan effekt. Alltså, jag tycker det är så cute. Men yes, vi ska lägga på en guldkedja. Alltså, det här är toppen över iet. Nej men alltså, det här. Det här gör verkligen allt så snyggt. Nej men alltså, det här är bara så nice. Och sen, alltså jag gillar också det här med axlarna. Men man kan ju ha en som är lite så här mer polo. Och alltså polo är som så bra grej. Alltså jag tycker polo, det ser som så fancy ut. Och det är liksom just med att ha någonting över. Någon skjorta, någon kavaj, en kappa, alltså vad som helst. Och så sticker den här polon lite högre upp än jackan och man liksom ser det här. Alltså det är som så snyggt. Och just att kappor, alltså alla mina kappor är typ från second hand. Alltså kolla alltid efter kappor på second hand. Det kanske inte går första gången eller andra gången, men alltså kolla det här ofta och då lovar jag att ni kommer hitta fina saker. Just den där Zara-kappan köpte jag för 20 euro och den är verkligen hur snygg som helst. Så till det här så skulle jag liksom ta de här skorna. För det är som, det här är lite mer så här festligare känns det som. Yes, men så här blir det då med skorna. Och de här är ju också så här glansiga lack liknande. Och till det här så kan man ju ha vad som helst egentligen. Alltså man kan ha den här lackjackan. Den här kommer från Boohoo. Den kostar 60 euro så den är lite dyrare. Men, och ni hör. Så att den här använder jag som inte direkt nu. Någon mer ofta. Men om man ska tänka på att alltså det här matchar ju jättemycket med de här skorna. Så att på så sätt så passar det ju verkligen. Och egentligen till det här så ska man ju borde lägga upp håret. Så då ska man kunna ha en klämma egentligen. Just liksom en sån här älskar jag verkligen. Jag tar av den här knarrtygen. Men det finns ju olika sätt man kan lägga upp den. Eller man kan ju ha ner såna bitar. Men jag kör inte på något sånt nu. Jag gillar själv att ha det som så här. Så att en liten bit kommer fram och lägger sig så här. Nu har jag ju ganska kort hår så att det står ju som ut så här. Men ja, man kan ju ha den lite längre ner då. Som nu har jag lagt den ganska lågt ner. Men sen så kommer jag också ha att allt hår är liksom fast i den här. Jag gillar att ha det så här. Så blir det som en liten mini hästsvans. Som så här då. Så det är ju Simon det här guldsmycket också bättre. Och alltså det är så svårt att ha håret ner med just den här jackan. För att liksom kragen är som så här. Om man har håret ut här. Så ser det jättekonstigt ut och om man har in här så blir det som tillplattat och typ existerar inte. Så det är ett mycket bättre alternativ att ha upp det. Men jag brukar inte ha det så ofta för ni vet ju det här knarrljudet och sen så. Den är väldigt stor och jag som liten så. Men kanske jag börjar använda den nu igen. Men sen till den här looken är det också snyggt såklart med en kavaj. Och just den här gröna är sjukt snygg. Men alltså kavajer kan man hitta på second hand. Alltså om det är någonting man hittar där så är det kavajer. Jag tänker, jag visar det snabbt här nu bara men alltså det här är ju som, alltså kavajer är ju the key till att se expensive ut. Man ser ju som en så här businesswoman. Man ser riktigt professional ut. Och just liksom den här kavajen är lite så här större. Så just den så passar också mycket bättre att ha liksom så här över axlarna. Det ser liksom jätteklassig och snyggt ut. I really like this. Ja, alltså hörni, jag är lite fundersam. Alltså jag vet inte riktigt vad den här videon blir till. Alltså den känns som så himla flummig och ja, jag har inte gjort något liknande och jag vet inte alls. Alltså
Ja, men jag måste bara till sist. Alltså den här videon blir så konstig. Så att jag tänker att vi avslutar den nu snart här. Men sista saken jag måste verkligen visa och rekommendera sån här läderjacka. Men nu har jag lyckats tappa bort den här läderbandet som ska vara runt midjan. Och det var ju det som gjorde allting till den här jackan. Så att det var ju inte så nice. Okej, jag satt på mig ett par sådana här hoops nu. Men alltså, de här hoopsen jag har i alla fall. Alltså, I really don't recommend dem. Jag vet inte varifrån de är. Kanske H&M. Nej. Jag har ingen aning. Men de är riktigt skit. Alltså, ni ser ju hur rött mitt öra är nu. Alltså, de händerna mördar mina öron. Så det är därför jag aldrig heller har på mig det. Så här blir det då med den här läderjackan. Alltså, det här är ju också väldigt populärt att bara ha det rakt så här. Det var egentligen det jag hade först tänkt köpa. Men det var jättesnyggt med att ha det som så här i midjan fast. Alltså, shit, jag verkligen gillar det. Jag tar ett bälte och så ser. Såklart i vanlig ordning hittar jag inget jag behöver. Jag tror jag kan ha ett bälte här som är som så här guldigt och svart läder som kan passa. Men det var verkligen jättesynd, så jag får se ifall jag kan hitta något sånt där läderband någonstans. Alltså jag gillar verkligen svart på svart. Och sen så har jag ytterligare en sån här läderväska som jag kan ha så här då. Den här tröjan kommer från NAKD, men man kan köpa den var som helst. Byxorna också NAKD. Skorna också NAKD. Shit, det blev mycket här. Men alltså som sagt, man kan köpa det varifrån som helst. Och sen det händer den här läder. Kjortan är från Shein, så väldigt billig där, och den här väskan också. Så billiga klädesplagg, men väldigt, väldigt snygga och ser väldigt expensive ut. Så det var helt enkelt min video, alltså jag vet inte riktigt hur den här nu har blivit. Men det här var typ lite mina tips och tricks och lite hur jag gör i alla fall när jag lägger ihop mina outfits och alltså jag vet inte, hoppas någon har tyckt om den här videon i alla fall. I så fall får ni jättegärna kommentera ifall ni vill ha en till eller någonting. Alltså jag vet inte vad det här egentligen är för någonting, så att jag vet inte riktigt hur det ska bli om jag ska göra en till. Men ja, varför inte? Vi bara testar den här videon. Det är ingen skada skedd. Men jag hoppas ändå att ni har gillat den här videon. Och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Hejdå!